The world is changing. For the better and for the worse. But we, who believe in democracy, must remain strong. In an unreliable world, I want people to trust Sandersvik, to trust Sweden. Jag har lagt över 30 år på att avslöja all skit inom svensk vapenexport. Jag visste att Bofors var ju bara toppen på isberget. Lyckades inte knyta allt jag hade till dig. Vem är du? Jag var en av dem. De som säljer svenska vapen till utlandet. Ibland behövs det speciella metoder och till det så behöver man speciellt folk. Du dödade människor, eller? Oftast inte. Varför är du tillbaka, Robert? En kille som har varit borta i 30 år. Han vet allt. Han kan vittna hur vapenexporten går till. Tänk om det här kommer till ytan då. Skulle det inte bara vara jag som råkar illa ut? Hur snurrig pappan låter, så tänk om. Tänk om det är rätt. Lycka till med röstningen! Om du vill veta mer om din pappas affärer, följ pengarna. Vad är han har gjort? Jag har material som bevisar hur personer mutat ministrar. Det är någonting som händer nu, det är någonting stort. Och så kommer du tillbaka och sätter mig i den här jävla.